Vid ett möte hemma hos Maud Olofsson 2004 så skrevs politisk historia. Alliansen bildades och 2 år senare vann de fyra borgerliga partierna valet. Nu finns det bara spillror kvar av det här samarbetet, men jag har ju träffat då den tidigare vice statsministern och centerledaren. Och för första gången så kommenterar Maud Olofsson alliansens sammanbrott och även vilka som bar huvudansvaret för det. Men hon berättar också vilka frågor som hon brinner för idag som ordförande för besöksnäringen för Visita. Maud Olofsson, jag tittade in på ditt Instagram-konto härom veckan och där såg jag en selfie, en reunion av de fyra som bildar alliansen. Ja. Hur hade ni det? Vi hade det så trevligt. Vi konstaterade att vi hade inte suttit och ätit middag tillsammans sedan 2007. Men det var som att vi bara fortsatte det vi var senast. Men, det hade jättetrevligt. När ni pratade om gamla tider, sa ni då att det var bättre förr? Det sa vi nog inte, men vi konstaterade nog vad som var hemligheten bakom. Nämligen att vi byggde väldigt mycket relationer och vi byggde tillit. Och vi kanske inte förstod det då, hur viktigt det var. Men det visade ju sig sen när vi bildade regeringen och när vi liksom samarbetade i alliansen och skulle lösa alla de här konflikterna. Att det var extremt viktigt. För det ni gjorde, det var ju 4 borgerliga partier som där har gått si och så när ni samarbetade tidigare. Men ni började ju då göra upp om politiken före valen. Ja. Innan ni ens hamnat i regeringsställning. Ja, det hade ju att göra med att det var ju få som trodde att vi skulle lyckas samarbeta. Vi hade ju liksom oddsen emot oss. Och för att kunna bevisa för omvärlden att det här är ett gäng som kan samarbeta och som vill samarbeta, så insåg vi att vi var tvungna att leverera kompromisser och gemensam politik så att väljarna skulle veta vad de skulle få efter 2006 års val. Och det ska man ju säga att utan det yttre trycket på oss så kanske vi inte hade varit lika modiga och lika pådrivande. Men det här yttre trycket från både media och allmänhet gav oss ju lite spark i ändan att göra det. Jag var ju med hemma hos dig när alliansen bildades tillsammans med en väldig massa andra journalister. Vi stod där på din gårdsplan och man såg Göran Hägglund komma gående som i dimma på morgonen för han var väldigt morgontrött. Men vad kände du då? Man brukade kalla dig då för alliansens moder. Mm. Vad tycker då alliansens moder om att alliansen faktiskt inte finns längre? Ja, jag tycker det är genuint tråkigt. Men jag kan förstå varför det har blivit som det har blivit. Varför har det blivit som det har blivit? Ja, jag tror man måste gå tillbaka till det som var hemligheten med den gamla alliansen. Nämligen att ska man jobba tillsammans, då måste man för det första ha ett gemensamt mål och en gemensam utgångspunkt. Men sen måste man också bygga tillit och förtroende. Och jag tror att i höstens val och efter höstens val, så det var väl där det sprack. Mellan vilka fanns det inte tillit och förtroende som du säger? Jag tror mellan alla. Och man kan se så här i efterhand på det vi gjorde. Att det där, ja, det är lite fluff över det. Men ska du lösa svåra politiska problem, ska du komma överens om saker som du inte har varit överens om förut, då måste du ha den där tilliten och förtroendet för varann. Och det vi sa nu när vi träffades var att vi hade ganska mycket fokus på att också tänka hur blir det för de andra. Vi utgick naturligtvis från det som var vår politik. Jag förhandlade för Centerpartiet. Men jag var ju också tvungen att tänka mig hur slår det här för Kristdemokraterna, för Folkpartiet och för Moderaterna. Och jag tror den där omsorgen om varann var väldigt bra för oss allihopa. Men utifrån dina ögon då, som du ser det, vem bär huvudansvaret för att det har blivit som det har blivit nu? Ja, det största partiet bär alltid huvudansvaret för att hålla ihop. Så var det på Fälldins tid, så var det under Carl Bildts tid, så var det under Fredrik Reinfeldts tid och så bör det vara också nu. Det är det största partiet som måste göra grovjobbet och hålla ihop. Men det är också så att de andra partierna måste ju vara med och hjälpa till och bidra. Förstod inte Ulf Kristersson vad som krävdes, tror du? Jag vet, det är svårt att veta, men uppenbart är det ju så att de har inte byggt tillit. Och jag kunde ju se
under förra mandatperioden att det fanns ett behov av att profilera de här enskilda partierna i början av mandatperioden. Men när man närmar sig ett val och man vet att du måste utmana den sittande regeringen, så kunde jag nog se att det var svårt att se att det fanns en allians som hade den här kraften som krävdes. Men under alla de här dagarna nu då, från valet fram till så att man kan säga att alliansen verkligen sprack. Hur såg du på alla turer som du var när du märkte att det verkade inte, man släppte inte fram Ulf Kristersson? Det är ju jättesvårt att sitta utanför och liksom bedöma, för det är ju oftast mer som händer liksom mellan partierna och mellan partiledarna än vad jag kan överblicka. Men jag tycker att det är ganska uppenbart att samtalstonen och samtalet mellan partiledarna inte fungerade på det sätt som det borde. Hur då? Ja, men om det hade funnits den här tilliten som jag är tillbaka till, då hade man ju fått ihop en alliansregering och då hade man lyssnat på varann. I vad krävs för att Centerpartiet och Liberalerna ska samarbeta med Moderaterna och Kristdemokraterna och vice versa. Så att jag tror att det går tillbaka till det. Politik handlar väldigt mycket om relationer mellan människor. Och har man inte den här tilliten, då är det svårt liksom att lita på att ja, men om jag kommer överens med dig nu om det här, då håller det. Och det är en förtroendebransch. Men givet det här valresultatet som fick, ser du att det hade funnits förutsättningar att faktiskt bilda en borgerlig regering? Ja, det ser jag. Men jag ser också svårigheterna. Och som det utvecklades och som diskussionen fördes mellan dem, så insåg jag också att det skulle bli svårt. Men du då, som en politiker som faktiskt har brunnit för att de borgerliga partierna ska hålla samman, hur kände du när det faktiskt blev så att Centerpartiet var med och släppte fram Stefan Löfven och Socialdemokraterna till makten? Jag tycker att det är tråkigt att alliansen inte samarbetar på det sätt, och då ska man säga på nationell nivå, som man har gjort förut. Men jag kan förstå varför. Och jag kan också förstå varför det blev den här lösningen som det blev. Och jag tror att man behöver göra ett omtag. Och jag tror att man behöver fundera liksom, vad är det som krävs för att man ska kunna samarbeta igen. Och inte riva några broar, utan ja, det som är gjort, det är gjort. Situationen är som den är. Men det kan ju komma att krävas samarbeten mellan de här allianspartierna igen. Det vet man ju inte. Men när du tittar på det här januariavtalet då, som kom fram, känner du att ja, det här det är centerpolitik? Ja, innehållet i januariavtalet tycker jag är mycket som är bra i. Verkligen. Om man tittar från en utgångspunkt det jag jobbar nu då med näringslivet och besöksnäring och annat, så är det ju väldigt många bra saker. Ex-politiken Maud Olofsson då, som lobbyist, vad lobbar hon för? Väldigt mycket för sänkta kostnader för anställda, eller sänkta skatter för anställda. Väldigt mycket för minskat regelkrångel och minskade kostnader för regler. Väldigt mycket för en bättre kompetensförsörjning. Besöksnäringen skriker efter kockar till exempel, men vi behöver liksom utbildning och strukturer som gör att våra företag verkligen kan få personal till sina jobb som de har. Och hur pass framgångsrik är lobbyist Olofsson? Ja men ganska. Jag hade nyss en diskussion med nya näringsministern om regelkrångel. Där jag föreslog att han skulle ta bort danstillståndet. Så jag hoppas att han lyckas med det. Det är nämligen så här att om du, som du hör här i bakgrunden, musik, och så börjar du dansa och det här stället du är på inte har tillstånd, då råkar i det här fallet hotellet illa ut. Och det känns ju som en ganska föråldrad sak att om du står i pubben eller något och börjar dansa till musiken som är där i bakgrunden, att det skulle vara olagligt. Det är tur att vi sitter ner. Ja, det är väldigt tur. Nej, men jag tror väl också att det faktum att jag kommer från politiken, att jag har respekt också för att saker och ting tar tid. Om man inte förstår liksom politiken och komplexiteten i det, så kanske man är mer
otålig. Samtidigt som jag försöker att göra besöksnäringen och vår bransch relevant och också komma med förslag som går att genomföra och inte liksom önska ta ner månen utan komma med realistiska förslag som också är bra för samhället. Och apropå det här med tiden, när vi gjorde upp om den här intervjun, du kollade din kalender, då, det var inte så mycket tid du hade, för att du hade nämligen planerat in väldigt mycket tid med dina barnbarn. Ja, men det är självklart, det är det viktigaste i livet. Du är både mormor och farmor. Jajamän. Hur är livet idag? Ja, det är underbart. Det är så skönt, för jag får bestämma över min egen tid. Och när barnbarnen ringer och säger, mormor, kan du komma till oss? Då kan jag göra det i alla flesta fall. Och det är ju... Det är något fantastiskt att få bli mormor och farmor och få uppleva när ens egna barn blir föräldrar. Det är minst lika stort som när man själv är förälder. Maud Olofsson alltså, tidigare vice statsminister, näringsminister har varit också och inte minst då partiledare för Centerpartiet innan det då blev Annie Lööf.